och varmt välkomna till detta seminarium som presenteras av Upplands Bro kommun tillsammans med Spark Generation. Vi livesänder här ifrån Kulturhusets Black Box i Kungsängen, Upplands Bro kommun. Och med mig här i studion idag så har vi vår fantastiska Sparks-ambassadör Lukas Tener. Vi har också RMM-stjärnan, influencern, youtubern och mångsysslaren, poddaren Jonas Andersson. Jag som ska moderera det här samtalet heter Hanna Rydstedt Nentroni och kultur- och fritidschef här i Upplands Bro kommun. Och bredvid mig har jag Alexandra Krok, grundare och verksamhetschef för Spark Generation. Ni som följer den här livesändningen kan också chatta med oss under tiden i vår chatt. Och då finns Sofie på andra sidan tangenterna och svara på era frågor. Hörrni, nu kör vi! Livet handlar om att söka. Hitta nya intressen, kompisar och sammanhang. För det så krävs en drivkraft. Ett brinnande ljus. Något som vi kallar för en spark. Det kan vara något som du aldrig tidigare har provat eller som du kanske testat någon gång utan att tänka på det. I gympasalen, i skolan eller hemma hos någon kompis. Vad just din spark är kan vara svårt att hitta. Men att prova dig fram är aldrig fel. Och det har aldrig varit så lätt som nu. Måla, skriva, dansa, programmera eller varför inte fotografera. Alla brinner för något på insidan. Man kan inte se det på utsidan. På utsidan letar vi ibland efter olikheter. Men på insidan hittar vi vår gemenskap. För det kommer plötsligt visa sig att det är fler som brinner för precis samma sak som du. Det handlar inte om att vara bra eller dålig, bäst eller sämst. Det handlar om att vilja. Men för att börja vilja så måste du prova. Och vi hjälper dig gärna på vägen att hitta just din spark. Så Alexandra, berätta, vad är grunden till Sparks? Ja, men jag fick fyra pusselbitar för 4 år sedan ungefär. Som jag ville på något sätt lägga på ett annat sätt. Den första pusselbiten jag fick var just forskningen som heter Sparks. Och det är därför vi heter Sparks Generation. Och den visar verkligen hur otroligt viktigt det är för oss att unga att hitta någonting som verkligen betyder något för en. Ett intresse, en spark, en gnista. Och om man får ju liksom utveckla den gnistan, den här sparken, och får en ledare som ser en, man aktiverar sig i det, man får nya kompisar och gemenskapen, då mår man bättre. Man får stärkt självkänsla, man ser mer positivt på sin framtid, man får bättre betyg, etc. Så det var en pusselbit som var så himla häftig att få upptäcka. Och det var både inom konst, kultur, skapande, djur, natur, idrott, matte, whatever. Så när jag såg den forskningen så kom en annan pusselbit. Och det var ju att jag tyckte att det började regna rapporter om psykisk ohälsa bland unga. Och även ensamhet. Och redan då så började jag få en tanke kring, här finns, tänk om vi kan hjälpa unga att hitta någonting som är viktigt för dem på sin fritid. Sen kom en tredje pusselbit och det var ju så att jag började se liksom att ja, men det är 26% av 12-15-åringarna som saknar en fritidsaktivitet idag. Och den blir nästan 50% uppe på gymnasienivå. Så det är klart att det är många unga som står utan fritidsaktiviteter. Så fick jag en fjärde pusselbit och den var lite oväntad kan jag säga. Ja, för det handlade om någonting med någon concealer, eller hur? Ja, men exakt. Ja. Det var nämligen så, min dotter, hon var då 9 år, hon kom till mig och sa så här, du mamma, har du en concealer? Gärna från L'Oreal. Då kände jag, men gud, var har du hört det här? Ja, men då var det ju Miss Lissibel på YouTube som satt och unboxade saker. Och det blev starten för min digitala sociala medieresa där jag började konsumera Snapchat, Instagram, YouTube, TikTok. Och titta på influencers, och då började jag förstå hur starkt det här mediet och influencers är för våra unga. Och då föddes idén om att tänk om vi kan använda influencers, som till exempel Jonas som är här idag,
att inspirera unga att hitta sin grej. Och det är det vi gör idag. Vi hjälper unga att hitta sin grej och så kopplar vi ihop dem med de lokala ungdomsverksamheterna som finns där ute. Så vi skapar jättehärligt mummigt content för inspiration och sen så aktiverar vi dem via sociala och digitala medier och en tjänst idag som heter Sparksapp som vi har utvecklat tillsammans med Upplands-Bro kommun. Ja, precis. Och det var ju i sparksapp.se egentligen som vi träffades och möttes för ungefär 1,5 år sedan nu. Och då stod vi i Upplands-Bro inför utmaningar att faktiskt nå de unga. Vi kan ju inte använda samma kanaler som vi är vana att marknadsföra till andra kommuninvånare inom vad det gäller lokalpress kanske eller hemsida. Vi såg också i mätning efter mätning att barn och unga hoppar av sin fritidsaktivitet allt tidigare. Att de rör sig allt mindre och att vi faktiskt ser att den psykiska ohälsan ökar. Och det här vill vi naturligtvis göra någonting åt. Vi vill öka deras inflytande och ungas engagemang i faktiskt hela samhällsutvecklingen i Upplands-Bro kommun. Och med grunden i Agenda 2030 och barnkonventionen och artiklarna om att barn och unga ska få göra sin röst hörd och komma till tals. Men också artiklarna om barns rätt till kultur och fritid och vila. Så hittade vi just den tekniken i Sparks app. Och vi skapade liksom infrastrukturen för att nå de unga. Och det som är så häftigt är ju att de unga har varit med hela vägen och faktiskt skapat den här tjänsten. För vi har haft referensgrupper i flera omgångar, vi har haft grillamarknadsföring där vi har mött de unga på deras arenor, vi har haft djupintervjuer. Men vi har också haft föreningslivet med, både den stora och den lilla föreningen, både idrott och fritidsverksamhet, både kulturverksamheterna som kulturskolan och kulturscen, den öppna fritidsverksamheten för unga. Och scouterna har också varit med. Och vi har gjort så många häftiga insikter under den här resan, eller hur Alexandra? Ja, men verkligen. Och jag tror att det är jätteviktigt för att det som betyder någonting för unga det är att de ska få tillgång till hela det lokala utbudet. Så inte en idrottsapp här och en kulturapp här utan de vill ha hela menyn. Så att de kan, så både den lilla drejningsstudion till den stora idrottsklubben kan få samma plats. Och det har varit jätteviktigt också att tjänsten är väldigt enkel så du behöver ingen film, ingen video, ingen foto utan du bara kör in tid, plats, datum och sen så skapar vår tjänst och vi härligt innehåll så unga vill scrolla och upptäcka och ge sig ut på den här resan och komma hela vägen ner till aktiviteterna. Då kör vi en film till. Så Alexandra, berätta lite mer om hur vi använder just sociala medier för att nå de unga. Ja, men Generation Z är på digitala och sociala medier. Det är bara så. De har i princip 5-7 sociala medieplattformar i sin mobil. Så det är där hela resan måste börja och starta. Att influencers är här, de är här för att stanna och har en enorm impact, en positiv impact i det här fallet, verkligen. Så vi skapar content för i aktiviteter, olika aktiviteter som jag nämnde, konst, kulturskapande eller idrott eller scouter etc. Så vi skapar det här inspirerande content och den använder vi för YouTube och även Instagram. Det är en inspirationsmetodik där du sticker in lite grönsaker i tårtan på något sätt. Och så influencers hjälper oss att berätta den här storyn. Förutom vårt eget innehåll som vi skapar. Och så använder vi YouTube och Instagram för inspiration. Och sen ju närmare vi kommer liksom aktiveringsfasen så använder vi Snapchat och även lokala ungdomsambassadörer som uppmuntrar unga att gå iväg just till det där
ridtillfället eller drejningsstunden som Lukas kommer berätta mer om. Och sen så kommer man ner i tjänsten och då ser man liksom vad som finns men också kan rita och också säga liksom vad vill man se mer om. Digitala och sociala medier anser jag är ett demokrativerktyg, ett inkluderingsverktyg. För vad vi ser är att det här tränger igenom. Oavsett vad mamma och pappa har haft för erfarenhet av kulturskolan eller scouterna. Eller om du bara sitter och scrollar i din soffa och inte gör någonting. Så når vi även dem också. Och det vittnar även föreningen om och kulturskolan om. Att de får träffa nya ungdomar som aldrig tidigare hade nått. Men vad är det absolut viktigaste då för att lyckas i sociala medier, skulle du säga? Det viktigaste är att man ser på sociala medier som en del av helheten, inte så här lite styrmodligt, utan det är en del av ens verksamhet. Men också framförallt att man inkluderar, drar nytta av unga, att det är de som sitter på språket, tonaliteten, sättet att distribuera. Som man ska se på sina unga utövare som co-creators, det gör vi med våra ungdomsambassadörer som Lukas kommer berätta mer om. Så använd dem i era sociala mediekonton. Nu kommer vi behöva göra en liten rokad här i studion, så om Alexandra och Lukas byter plats. Hej Lukas, jättefint att ha dig här. Vem är du? Ja, jag är snart 18 år och pluggar på barn- och fritidsprogrammet på gymnasiet. Jag har även hållit på med fotboll en stor del av mitt liv och nästan 13 år. Mm. Och du är en av våra ungdomsambassadörer och Sparks-ambassadörer här lokalt i Upplandsbro. Varför ville du bli Sparks-ambassadör? Jo, jag har väl väldigt länge velat inspirera ungdomar och vara en förebild för andra att testa på nya saker och att hitta sin spark eller en aktivitet som de brinner för. Och för mig själv har det varit väldigt viktigt när jag växte upp i alla fall. Kan inte du berätta lite om din insats här under hösten och vintern? Vad är det ni har gjort? Ja, jag började ju mitt samarbete med Sparks redan under sommaren och då var det ju en Instagram-serie som vi kallade för Spark Summer där jag helt enkelt visade och inspirerade ungdomar att göra aktiviteter på hemmaplan. Gratisaktiviteter, till exempel att fiska, måla, styrketräning hemma. Du fick prova ganska många saker som du inte har gjort förut. Ja, jo, det fick jag. Absolut. Härligt. Hörru, ni har också varit ute i skolorna och gjort skolbesök. Ja, vi har varit ute, både jag och Sparks ambassadörsteamet har varit ute i mellanstadie- och högstadieskolor för att inspirera och prata om Sparks och även förklara om våran sparksapp.se, våran app då, där ungdomar kan, ja, precis som Alexandra berättade innan, scrolla ner och kolla och hitta aktiviteter i Upplandsbro som är helt gratis. Mm. Men och berätta lite, hur jobbar ni med sociala medier då som verktyg? Ja, som sagt då, jag och ambassadörsteamet, vi använder ju då sociala medier för Sparks eller till Sparks. Och vi gör content till sociala medierna, så lite roligt innehåll så att det lockar ungdomar till att prova på de här sakerna. Mm. Till exempel har vi gjort en basketfilm när jag var och provade på basket. Mm. Och då fick vi väldigt bra respons och det var många som ville prova att köra. För visst är det så att de hör av sig till er nu kontinuerligt, de här kidsen? Ja, absolut. Det är både på Snapchat och Instagram och ja, nästan alla sociala medier. Vi får väl chansen att få lite mer personlig kontakt med de här ungdomarna också. Och det är väl det som är så bra med just ambassadörerna. Jag är jättetacksam för att du gör det här jobbet i Upplandsbro kommun tillsammans med dina kollegor som Sparks-ambassadörer. Det skulle inte lyckats så här bra utan er. Så tack så jättemycket för det. Ja. Då kör vi en film till.
Hej, välkommen. Kan inte du berätta lite om dig själv? Jo, men det kan jag. Jonas heter jag och egentligen så har jag väl, man kan väl säga att jag har hållit på med sociala medier nu i 10 år i olika kanaler, främst då YouTube. Men när jag var 15 så började jag hålla på med sociala medier när det var nytt, kan man väl säga. Så att, ja, det är mycket som har hänt på den tiden, och det är väl där jag har lagt mest av min tid, kan man säga. Mm. Men om vi går då tillbaks 10 år i tiden, hur började det? Ja, det började ju väldigt mycket som en bara rolig grej. Då var det ju YouTube då som jag och mina kompisar var på med och skapade det vi tänkte var roliga filmer. Och för att kunna visa varandra de här så fanns det YouTube då, som var en väldigt enkel och lätt distributionsplattform för oss att kunna själva se på det här innehållet. Och det som hände därifrån, det var ju att det kom in folk som vi inte hade någon aning om vilka de var och kollade på de här klippen också. Och därifrån så växte det fram och gjorde så att vi kunde jobba med det och hålla på med det i 10 år. Och håller ju fortfarande på med det, så att än så länge är det inte slut heller. Mm. Vi får se var det slutar i, kan man säga. Men hur gör man då för att skapa det här härliga, eller härliga, men för det kanske inte är det som är syftet egentligen, men hur gör man för att skapa innehållet för de unga, för att det ska vara intressant för dem? Det är ju en trixig fråga. Vi har alltid tänkt utifrån oss själva och skapat innehåll som vi själva tycker är kul. Och det har ju i sin tur spilt över på att de som är runt i våra åldrar också tycker det är kul. Så jag tror att det är mycket det. Man får, det viktiga i det också är att det, om man själv tycker det är kul, så spiller det över på innehållet, och då kan nästan vad som helst bli kul, så som jag ser det. Så att det finns inga riktiga gränser, men bara man själv tycker det är intressant och man är själv fascinerad över någonting, då skulle jag säga att det, då har man ett innehåll som kommer funka. Mm. Men jag tänker så här, när ni sitter och planerar, för jag antar att det är väldigt mycket planerande inför någonting. Hur tänker ni då för att skapa det där inspirerande innehållet som både liksom tittarna och ni tycker är roligt? Hur kommer ni på allt? För det är ju många idéer och mycket kreativitet, tänker jag. Ja, jo, det där, den kreativa processen kan se väldigt olika ut. Ibland så sitter man där, för att vi har ju släppt 2 klipp i veckan då under en väldigt lång tid också. Och då kan man sitta här dagen innan ett klipp ska släppas och tänka, vad ska vi filma imorgon? Och där är man ju ganska pressad i den kreativa processen. Och den ser väldigt olika ut utifrån hur man själv hittar inspiration. Och inspiration har ju då kommit till mig i alla fall på så många olika sätt. Alltså det händer ju i vardagen. När livet händer, där händer inspirationen. Så att det finns nog ingen riktig, det finns ingen riktig process för det, förutom att man måste ta med sig det i vardagen och hela tiden tänka i de banorna om vad man faktiskt kan skapa content om. Ibland så är man kanske inte så kreativ. Men ibland kan det vara bra att pusha sig själv också och kanske då ha ett schema som man följer för att pusha fram kreativiteten, så att processen och allting fortsätter rulla på något sätt, på ett sätt i huvudet, skulle jag säga. Nu har vi ju en massa tittare här som är supernyfikna på liksom, vad är grundreceptet? Vad är det där framgångsreceptet som gör att vi bara fortsätter och fortsätter och fortsätter att nå de unga? Mm. Har du liksom... Ja. Hittat det? Jag tror det. Jag vet inte om det blir som en arbetsskada också lite kanske. Men vi har ju väldigt mycket, som jag sa tidigare, att vi släpper 2 videos i veckan egentligen. Det bygger väldigt mycket på kontinuitet. Och det är någonting som är otroligt, otroligt viktigt. Så har vi märkt genom alla åren som vi har hållit på. Att det måste komma någonting. Folk förväntar sig att det kommer någonting. Och gör inte det, då tröttnar folk ganska snabbt. Så det tror jag är den mest grundläggande saken att verkligen så här fokusera på. Det ska finnas innehåll som kommer ut hela tiden på ett löpande band. Jag säger 2 dagar i veckan.
Men kör minst en gång i veckan och ja, man vill ju såklart också börja någonstans, men själva målet ska vara att komma mot ett klipp i veckan tycker jag, eller ja, ett content-inslag en gång i veckan, vad man nu håller på med för kanal. Så. Sen, ja, det jag pratade lite om tidigare också är ju såklart att man själv ska vara inspirerad av det man faktiskt gör. Så att den som, det innehållet som man gör, det ska man själv tycka är roligt att hålla på med. För det spelar väldigt mycket över på innehållet i stort. Och ja, det har vi själva märkt om vi har gjort något som vi inte riktigt känner helt hundra. Då har det heller inte blivit något bra. Så att man är personligt kopplad till innehållet är väldigt viktigt. Och kontinuiteten då, ser jag som de absolut största faktorerna. Och ja, engagera också. Vi har ju alltid haft lite den vinkeln av att vi har med en kompis på den här, om vi gör någonting. Då har vi med, då tänker vi att vi har med en kompis som, ja, nej, men vi måste ju berätta vad vi håller på med. Vi måste berätta, ja, men nu är vi på väg hit och ska göra det här för att vi, ja, du är vår polare så att du ska ju med här och hänga på. Och mycket den, så att man blir lite personlig i innehållet och har lite personliga inslag och tänker att man kommunicerar med en person som sitter där hemma framför datorn och då får man ju välja. Vi valde ju att, ja, nej, men vi ser dem som våra kompisar och ni får gärna hänga med på det här roliga som vi tänkte göra nu. Så att, ja. Finns det liksom någonting med rubricering när man liksom påar någonting eller paketering? Tänker ni på något sånt när ni gör era? Ja, absolut. Mm. Det är ju så mycket i de här, alltså i de flesta sociala kanalerna så är det ju väldigt mycket. Alla försöker ju sticka ut och där gäller det att lägga mycket krut och just titlar och thumbnails är ju bland det viktigaste. Så att det första man ser, det ska vara något som verkligen lockar. Och här har man ju, många tar ju ut svängarna väldigt mycket här och kanske det kan ju vara svårt att rubricera lite rörigt innehåll också som mycket kan vara på sociala medier. Men ja, det finns ganska många riktlinjer som man vill tänka på och framförallt då att tänka att vad kommer fånga in mest och vad vill tittarna se? Vad är aktuellt nu? Vad kommer folk klicka på? Ser det här klickbart ut? Och det ser väldigt mycket olika ut utifrån vad man har för innehåll, men det måste vara attraktivt. Det är en av de delarna som kan vara lika viktig som innehållet i sig. Kanske till och med viktigare nästan, bara om man tänker att man ska få in folk som klickar på videon. Men det är, ja, om videon är 50% så är också titeln och thumbnailen, själva första impressionet av innehållet, det är också 50% då, kan man säga, om man generaliserar det så. Så att ja, mycket viktigt att tänka på de bitarna framförallt. Nu var ju du inne på det tidigare att tittarna var som kompisar till er. Men ni hade ju alltså 600 000 tittare, följare. Ja, det, är ju, många det är ju många kompisar. Ja. Alltså, vad är framgångsfaktorn? Hur kommer det sig att ni fick så många följare, tror du? Det fattar jag inte riktigt själv heller, utan jag... Det var inget man någonsin har räknat med på något sätt, utan det bara hände egentligen. Under de här 10 åren då som vi har hållit på nu så har det ju bara hela tiden vuxit på och jag tror att vårt innehåll har heller inte sett likadant ut genom alla de här åren, utan det har ju hela tiden förändrats och vi har alltid hittat nya grejer och det tror jag också är viktigt just för våran del att vi har hållit på så länge. Att man hela tiden förnyar sig och bygger vidare på sitt innehåll och testa lite nya banor hela tiden. Lite nya sorters innehåll, kan vi testa det här och hela tiden försöka utveckla sig. Mm. Hade vi inte gjort det, då hade det nog inte varit 600 000 utan då hade det nog stannat där någonstans tidigare. Ja, om du ska ge ett enda tips nu då till vår publik, hur de ska lyckas på sociala medier, var skulle det vara?
Ett enda, ja, det blir nästan den svåraste frågan här idag. Men då säger jag nog, alltså, jag tror att det viktigaste är att man faktiskt har kul när man gör innehållet, för det speglar över sig. Och där tror jag man kan ta det väldigt långt, just från den principen, att man gör innehåll som man själv tycker är kul. Den som skapar det, på vilken sida och hur man kommunicerar. Tusen tack Jonas för att du var här tillsammans med vår lokala Sparks-ambassadör och gav lite stjärnglans faktiskt till det här seminariet. Det var ju väldigt fint att kunna få göra det. Nu har vi ett då medskick, tänker jag, som en liten sista knorr här, för att nu sitter det ju massa härliga kulturaktörer och kommer se den här sändningen. Och då har Sparks Generation nu börjat jobba med unga YouTubers som faktiskt kan komma ut och testa just din verksamhet och lägga upp det på YouTube och faktiskt skapa ett intresse. Alexandra, kan inte du berätta lite om den satsningen? Jo, men absolut. Det är nämligen så, precis som Jonas sa, YouTube handlar om kontinuitet och att ha ett äkta intresse och nyfikenhet med det man håller på med. Så just nu så håller vi på att rekrytera unga YouTubers. Det är nämligen så att det finns typ 150 grejer, Sparks, man kan ha. Så vi kommer ge oss ut på en kontinuerlig resa där vi låter ett gäng unga Sparks-ambassadörer få testa varannan vecka olika saker. Så har du ett spännande intresse som du tycker är så här, wow, det här måste jag få fler unga att tänka på som en potentiell Spark. Kontakta oss då, mejla eller skicka på DM om dig och din verksamhet, så ska vi se vad vi kan göra. Det vore jättekul. Härligt. Och då håller vi på att avrunda vårt seminarium här. Det ska pågå ett eftersamtal efter det här seminariet. Nu vet inte jag hur det blir i och med att vi inte är i livesändning. Men om du är intresserad av att diskutera frågorna vidare, så tycker jag att du tar kontakt med oss via våra kontaktuppgifter som kommer att läggas upp i rutan här alldeles strax. Jag tror att vi avslutar från oss i Kungsängen, Upplands-Bro kommun, och tackar så jättemycket för att ni ville följa oss idag. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då! 3, 2, 1. Alltså, jag är ju lite intresserad också av att höra, hur kommer det sig att du blev Sparks-ambassadör? För vi fick ju höra Lukas, men jag tänkte, hur kommer det sig att just du valde det här? Nej, men det var ju Alexandra kontaktade oss för... Ja, i starten av Sparks egentligen. Och jag vet inte, vi alla kände bara att det här, att kunna inspirera kring det här ämnet är ju, alltså, känns självklart för oss. Och ja, jag tycker bara att det är så otroligt viktigt, och om jag kan inspirera på något sätt inom det här ämnet så gör jag väldigt gärna det. Och ja, jag vet själv att det är något som är väldigt viktigt, och det är mycket så jag själv resonerar, så att om jag kan sprida över det budskapet till andra, så då mår jag bara bättre. Liksom. Men har du någon spark? Mer än YouTube och liksom hela den brillen, men finns det något annat som du brinner för lite extra? Ja, alltså det gör det ju verkligen, och det har ju sett lite olika ut genom åren också. Mm. För det är någonting, det är ju hela tiden, man kan ju få en ny spark också. Ja. Något man kanske inte fokuserar så mycket på, men så är det ju. Men nu skulle jag nog säga att just att laga mat är nog min spark faktiskt, utöver sociala medier och allt annat som jag håller på med. Just då, nej, men kan vara vad som helst, baka, laga maträtter. Men du filmar inte det? Det är inte på YouTube, eller? Jo. Nej, ja. Det finns lite. Jag har, det är som jag sa tidigare, det man själv tycker är kul spelar över på innehållet. Så att det har ju blivit så lite också. I den, nu gör jag innehållet med två andra också. Mm. Så att då får man ju få fram sin vilja på något sätt. Mm. Ja, vad härligt. Absolut. Har du någon spark här? Alltså, min spark just nu, så ställde jag upp stafflit hemma igen och började måla. Det var lite roligt, och då bara kände jag att det här är ju liksom, nu, det tändes en gnista igen. Så just nu har jag börjat måla akryl igen. Det känns fantastiskt roligt och inspirerande faktiskt. Ja, jag önskar jag kunde måla. Alltså,
Jag vet inte om jag kan måla, men det är i alla fall en spark. Ja, och sen gillar jag att träna. Ja, men det är viktigt. Ja, ja vad fint. Ja, men grymt. Ja, men tack så mycket. Mm-hmm. Ta en kaffe. Mm. Ja, och